I vapenhuset står en runsten som under många år funnits i förvar på Statens historiska museum i Stockholm men som återbördades hit till kyrkan sommaren 2000. Den fanns tillsammans med två andra runstenar som nu är försvunna, ursprungligen på kyrkogården. Stenen ritades av i slutet av 1700-talet och därför vet man idag vad som står på stenen för senare högst en del av stenen bort i och med att den kom att användas som trappsten. Gravstenen är märklig då den har en blandning av runor och latinska bokstäver. Inne i stenen står det i översättning från latin. Här vilar Magnus och Helena. Läs av Maria. Och Runskriften som omger den latinska texten lyder i översättning Var hälsad Maria, full av nåd, Herren vare med dig. Välsignad du bland kvinnor.